Och här har vi de åtta tävlande. Det gäller att göra det bra, fin hacka, men det gäller också att göra det fort som 17. Klara, färdiga, kör! Finns det någon speciell teknik som du förordar? Ja, den tekniken spelar ingen roll, bara det är resultatet som är viktigt. De börjar många av dem, eller nästan alla, inte alla, att dela löken på mitten innan de tar bort det här gula runt om. Ja. Varför? Ja, för att det ska gå snabbt att skala. Nackdelen där är ju att det blir lätt skitigt på skärbrädan. Ja, det syns att de här grabbarna har gjort det här förut. Ruggig frenesi. Här hackas det som aldrig förr. Jari anmäler sig klar. Andreas dömer. Ja, det är godkänt. Är godkänt. Det är vidare till nästa tävling. Han närmar sig nu målsnåret. Där är han för. Ännu inget världsrekord. Nu börjar det bli nära. Nu måste någon snart ge sig. Ja, det är godkänt. Godkänt. Ja, det är godkänt. Aion. Ja, som sagt var, någon måste ge sig. Klara, färdiga, kör! Vad är den största svårigheten här, som du ser det? Ja, det är ju stressen. Stressen, okej. Okay. Ja. Och att man bara ett ägg att spela på. Ja. Men det där går också. Lägga ner dem alltså i vitan, ja, och sen ta upp gula. Ja, handen är ju bästa redskapet. Nu börjar han skvätta här. Håll i er! Regerande mästaren och Mikael har redan börjat vispa. Och nu kommer Frans igång, Tobias är där, Jimmy håller på och fiskar i bland sina ägg. Och finländan kör här så det rycker, men han går ganska bra här ute på ytterkanten. På vänstersidan är Tobias, vår rookie, med. Och här är det mycket äggvita hos Mikael. Thomas har skvätt runt halva påsen, men det går utomordentligt. Jimmy ser ut att vara i storform. Frans Xavier Segerer, han är med på gång här. Thomas jobbar, det ser utmärkt ut. Det här kommer att bli en fantastisk tid. Var ligger vi med någonstans i tidsmässigt? Det går utöver den 1:20 är vi uppe i. Tobias har klarat även äggvispningen. Varför heter det slå majonnäs? Man slår med armen. Ja, ja, visst. Och det ser ut att gå bra. Ser ni på mästaren där? Det är båda två har redan börjat köra lite lätt. Men även här alltså, det gäller att det ska smaka som det ska. Det gäller att majonnäsens alla ingredienser är med. Att hela halvliten är inne. Om ni såg Frans i tv i fredag så fuskade man. Man fick inte ner hela halvliten, men det var för att de hade inte mer tid i tv. Så är det i tv. Man har inte tid med allt. Japp! Nej, det är världsrekord! Det är två man som är klara. Ja, klara, färdiga, smaka. Två minuter. Näsa, mun. Är det någon speciell vinäger detta? Ja, det är det. Ja. Avslöjar du något om du säger vad det heter? Ja. Ja, då så. Framförallt så blir det fokus på fel saker. Okej, okay, då ska vi inte störa i det sammanhanget. Så man ser sen lägger i ett äpple. Vi kommer aldrig att avgöra den här tävlingen. Sen kommer E. Ni som att E lägger i ett äpple. Alla! Oj, oj. Vågen! Vågen, publiken! Vågen! Klara, färdiga, kör! Snabbast och godkänd vinner.
råraka. Ja, vad bra. Just det, det ser jag ju nu när jag ser det här. Det tar ju väldigt lång tid att koka potatisen. Ja, det är tur att den ska vara råriven. Den ska vara det, ja. Thomas är ruggig. Tittar på ingredienserna. Saltet åker ner. Oj! Han jobbar på cirkus också. Det är ju egentligen det här man är med i den här tävlingen för från min sida. Det är att få testa det här. Mm. Kom och smaka. Ja, vi har en vinnare. Härligt! Första priset skänkt av SHR. Mats Hult kunde inte komma hit och lämna över idag. Men en studieresa för 20 000 kronor. Grattis alla tävlande. Det har varit jätteroligt och framförallt väldigt gott. Tack snälla, det var jättekul att ni kunde göra en så bra insats. Tack!